Hej och välkomna till kanske den sista videon som jag gör här inne i mitt arbetsrum. Det här ska ju bli Selmas rum, vi håller på för fullt, det är därför den här hyllan är tom bland annat. Men idag tänkte jag att jag skulle visa er någonting som jag fått väldigt mycket... Alltså hur stänger man av aviseringar på Instagram? Jag har lyckats stänga av aviseringar från de som jag vill ha aviseringar ifrån. Nu har jag så att allt som kommer till mig via Instagram så får jag en avisering. Och det vibrerar som 17 i min telefon just nu på grund av att jag tog upp det här ämnet som man inte får prata om. Vaccin. Och nu tänkte jag att jag skulle spela in en video och visa er hur jag redigerar mina bilder. Eller redigerar. Det är aldrig så att jag redigerar bort en finne eller drar in någon dubbelhaka eller... ta bort bekymmerrynkan, utan jag färgkorrigerar. Jag ändrar lite grann färgerna, jag ljuskorrigerar och sådär. Och alla mina bilder i mitt flöde ser ju väldigt likadant ut. Det är för att jag gör i princip samma på alla utefter grundbilden. För att, tips 1. Försök att ta bilder i, eller inte så ljust som möjligt, men så här som jag sitter i just nu. Jag sitter framför ett fönster, dagsljus, inte direkt solljus. Att ta en bild i det här förhållandet ger ju bäst bilder och då kan man fixa med bilderna mer. Om man tar en bild i ett mörkt rum så har man sämre kvalitet på bilderna och det är svårare att liksom fixa och pilla med dem. Så att jag försöker alltid att ta bilder i så bra ljus som möjligt så att man får finare bilder. Och självklart så tar jag bilder också i dåliga ljusförhållanden. Det är inte så att barnen alltid är som gulligast när det är ljust ute, utan jag har bilder med sämre ljus också. Jag tänkte jag skulle visa hur jag gör på dem med. Jag har några stycken som jag har valt ut. Och sen är det så här. Jag gillar att redigera mina bilder så här. Det betyder inte att det är rätt. Det betyder inte att det är fel. Jag tänkte i alla fall bara visa hur jag gör. Eftersom att jag har fått många frågor om det. Så att nu kör vi. Jag har ju en Instagram. Som heter Helene Torsgarden. Sitter ihop. Och så här ser mitt flöde ut. Och för er så kanske det ser ut som att allt är helt olika, men nästan alla har ungefär samma redigering utifrån hur grundbilden såg ut liksom. Så där. Här har jag valt ut lite bilder som jag tänkte att jag eventuellt ska visa lite grann. Jag tänkte först visa er en bild som inte alls är redigerad överhuvudtaget. Och den här tycker jag är väldigt fin som den är, och det är just på grund av att det är bra ljus. Jag hade dock redigerat den här lite grann innan jag lagt upp den, typ förbättra ljuset lite grann, kanske kontrasten och sådär. Men det är liksom en bra bild. Vad ska vi börja med? Ska vi börja med en bild på barnen? Den här bilden. Den är också bra ljus liksom. Men jag hade ändå fixat till den lite grann. Och saken är att jag redigerar alltid mina bilder i Instagrams egna redigeringsprogram. Och jag använder oftast aldrig färdiga filter. Utan jag fixar till själv. Oftast har jag fotat med mobilen. Nästan alltid. Så att jag går in på redigera först. Och här brukar jag alltid börja med att dra upp ljusstyrkan där. Drar upp lite grann. Efter det så går jag vidare på kontrast. Och där gillar jag också att dra upp kontrasten lite grann så att det svarta verkligen blir svart. Struktur brukar jag inte göra så mycket. Värme däremot. Jag är den som gillar lite kyla i bilderna. Så jag gillar lite kalla. Jag gillar den kalla tonen. Jag vet inte varför. Det är liksom kanske lite mysigare med lite varmare bilder. Men jag föredrar att dra lite mot det kalla. Sen brukar jag gå in på färg. Och det är här som är mitt lilla... Det är det här jag gör, tror jag. Som folk undrar vad jag gör. Jag ska visa er. Den lila färgen där. Den lägger jag alltid på mina filter. Mer eller mindre. Där är det inget. Där är jättemycket. Jag vill liksom inte att det svarta ska bli och se lila ut. Utan jag vill bara ha en liten ton av den. Sen brukar jag gå in eventuellt på högdagrar heter det. Jag brukar alltid säga högdagar. Lite grann. Kika där. Och lite grann på skuggor. Och ibland när jag drar upp skuggor här så kan jag ofta behöva gå tillbaka och dra upp kontrasten lite mer. För att skuggor tar ju bort lite svärta skulle jag säga i bilden. Och då kan jag gå tillbaka och dra upp kontrasten lite grann om det händer. Och sen mer skärpa. Och jag brukar dra upp ganska mycket skärpa. För att kvaliteten i bilderna brukar försämras när man lägger upp den på Instagram. Så att jag drar upp ganska mycket skärpa där. Klart! Och det här är då den färdiga bilden. Och nu tänker ni så här,
Det är ingen skillnad alls ifrån hur den såg ut innan. Vill ni se hur den såg ut innan? Visst är det ganska mycket skillnad ändå? Jag tyckte liksom att bilden var bra innan och nu när jag ser den så här så tycker jag att den är mycket finare. Jag gillar ju ljusa bilder, lite kalla bilder med mycket intensitet. Det här är min typ av bildfix. Här är en bild på mig och Selma på julafton. Den här har lite sämre ljusförhållanden. Den här har jag tagit i typ ett lampljus. Och därför bilden är lite så här grön i tonen. Där. Ljus. Jag drar det här ganska snabbt nu. Kontrast lite grann. Värme. Här tycker jag att det är ganska viktigt att dra ner. För att som ni ser, jag tycker att lampljuset vill man liksom få bort lite grann. Då tycker jag att man får om man drar ner lite kyla där. För att lampljus är väldigt varma. Och då kan man dra lite blått på det. Blått, kallt, varmt är rött. Orange. Färg. Lägger på mitt lila filter där. Och ska vi se. Högdagrar. Skuggor. Och så skärpa. Och så kollar vi hur den såg ut innan. Ni ser, det blir ganska mycket mörkare där. Men ni såg, det är ungefär samma i varje bild. Jag ska visa er på den här bilden sen. Hur jag redigerar eller färgkorrigerar på de bilderna som jag är med på. Eller vi kanske kan ta den, vi tar den nu på en gång. Jag tänkte jag skulle visa er flöde. Den här bilden har jag ganska nyligen precis lagt upp på Instagram. Jag tycker att den är fin som den är, men jag gillar ju en typ, viss typ av bilder. Redigera, ljusstyrka. Jag börjar alltid med att dra upp ljusstyrkan. Lite kontrast. Går in på värme igen. Dra ner så att det är lite kylig. Färg, min lilla färgklutt. Alltså som ni ser, jag tycker att det är lite väl mycket att ha där den automatiskt hamnar liksom. Men dra ner lite grann. Högdagrar, skuggor. Lite skärpa. Och sen går vi tillbaks till intensiteten, eller kontrasten där lite grann och kollar. Där. Så hade jag fixat en bild på mig. Typisk fix på mig. Vill ni se hur det såg ut innan? Och nu ser man ju verkligen att den här är väldigt mörk och lite grön i tonen faktiskt. Den här är väldigt enkel. Alltså då gör jag bara exakt samma som jag gjort och sen drar upp ljuset lite mer på den bara. Men den här till exempel. Den här bilden tycker jag också att den är väldigt fin som den är. Men jag tycker att den kan bli väldigt mycket finare. Ljusstyrka. Drar upp där. Kontrast. Jag tycker att det är väldigt fint att ha kontrast i bilden. Värme. Not so much. Färg. Gud vad tråkigt. Jag gör typ exakt samma på alla bilder. Skärpa. Ganska mycket mer. Och sen nu får jag gå tillbaka och dra upp kontrasten lite grann. För jag känner att den blev lite så här. Färgerna försvann lite grann igen. Så jag drar upp kontrasten lite. Och så går in på värme igen och gör den lite kallare. Så. Så hade jag gjort den här bilden. Har ni någon så här typisk, ett typiskt filter som ni bara så här fyller i på varje bild? Jag hade det förut. Jag vet inte riktigt vad det heter. Men jag hade liksom alltid ett filter som jag alltid tog tidigare. Har ni något sådant? Eller har ni något som ni alltid gör i era bilder? Ni får jättegärna tumma upp videon om ni tyckte om den. Och se till om ni vill ha fler liknande såna här videos. Tack för att ni tittade. Hej svejs.